så hörni, så började rulla in lite grejer här på gården, leveranser. Bland annat så fick, fast det är typ ett par veckor sedan, fick vi hem själva datorsystemet till robotarna. Datorsystem, datorer, datorn. Ja, ni förstår säkert. Och nu har det börjat rulla in ännu mer grejer som jag tänkte att jag ska gå ut och visa för er. Det känns mer och mer verkligt för typ varje grej som rullar in på gården. Och imorgon kör vi nästa sista provmjölken i gropen. Sen slipper vi alla de här provrören. Helt galet tokigt, tänkte jag säga. Men vi går ut och kikar vad vi har fått hem idag. Det här har vi fått hem. Det är inte lilla kompressorn till robotarna. Det känns att det blir mer och mer verkligt det här. Går det bra idag? Så det är det vi har fått hem nu. Lite datorer, eller datorer i datorn till systemet för robotarna. Vi har fått hem lite infästningar, tänkte jag säga, eller vad heter det? Det som är till robotarna. Om jag minns rätt så är det det som ska vara liksom under till. Där de ska stå. Ja, som sagt, det blir mer och mer verkligt. Men det kommer nog bli jävligt bra. Sista provrökningen kör vi idag. Sen har vi aprilinorna kvar och provar i gropen. Och sen så börjar vi prova robotarna. Det känns sjukt overkligt, men på ett sätt så känns det lättnad att flippa de där provrören. Så då kör vi näst sista provmjölkningen idag. Ja. Sömningen där för att det ska brinna ordentligt. Och sen så göt vi till Sirusen ute som såg lite tidigare. Så det händer och sker grejer. Så här kommer ju det blir en kur som de hämtar material till. Vi kommer ju ha kompressor, styrenhet och diskmedel där. Där bakom glaspartiet är gropen och här utanför så kommer kuren bli. Det får många frågor om vi sköter gör allting själva. Och vårt släkte eller familj kanske man säger eller släkten är kända för att göra väldigt mycket själv. Det var lika när vi skulle börja med mjölkproduktion. Så gjorde vi i princip allt själv. Det var själva liksom installering av gropen och eld- och vattendragning och sånt som vi inte gjorde själva.
och att rigga upp själva stommen för lösdriften. Men lägga mattor, sätta upp inredning, gjuta och få till allting sånt där och mäta och snickra och sånt. Allt sånt har vi gjort själva. Och likaså blir det typ den här gången. Vi sköter i princip nästan allting själv vid sidan om skötseln av djuren och mjölkningar och allting. Så det är väl installation av robot, allting runt omkring det, samt dragning av el och vatten som vi inte kommer att göra själv. Och sen har vi fått bra mycket hjälp ut av Dennis bror David nu med grävning och lite så fin lir och fix på helgerna, och det är verkligen guld värt. Så tacksam. Så ja, i princip så gör vi allting själv vid sidan om och alltid gjort så i vår släkt, och vi är väldigt drivna på den fronten med andra ord. Får vi se om du blir så i framtiden, Majsan. Eller hur är det? Ja! Tokunge. Så jag får tacka för den här veckan. Så kommer det ut ett nytt avsnitt nästa vecka, så får vi se hur långt vi har hunnit då. Sakta men säkert så kommer det hända grejer, eller hända grejer. Och för er som undrar så beräknas robotarna vara igång vecka 16 om allt går planerat, och vecka 14 och 15 installationer. Så vi får se om tidsplanen håller i sig. Så prenumerera tänkte jag säga. Följ gärna mig här på YouTube. Kommentera om ni har några frågor. Gilla gärna. Och sprid jättegärna vidare. Så fler får ta del av hur det går till när man sätter in robot. Och vara med från början liksom. Så hörs vi nästa vecka. Tack för att ni kollade.